Kommer inte ihåg att leva för det. Men det fan ska jag hålla henne härifrån nu, för det här var ju varenda dag för mig. Så när telefonen ringer, är hon där? Hon är ju snitt på detta. Är det tuschpennor? Ja, det går inte väck nu på ett tag. Ifall det bara regnar. Åh! Vilken söt åter du har, Bengt. Ja. Jag fick lite tänderna. Oj, lite utanför mig. Oj. Pluta lite med munnen så. Så får vi det på läpparna med. Du ska ha lite på läpparna med, va? Skulle vara rödare egentligen. Så. Vill du ha lite mascara med mig? Så. Får jag det? Ja. Det där är jättebra.